Vi hade ett case där till och med en av våra medarbetare valde att sluta på grund av den jargong som fanns omkring honom. Och då sa vi att det här ska aldrig få hända hos oss igen och vi ska se till att det inte händer i byggbranschen igen. Och det var då vi började jobba mot machokulturen och grundade Byggkurage. Hej, jag heter Sonja Larsson, kommer från Erik Larsson Bygg. Vi har tillsammans med Peter Rung och Nina Rung startat Byggkurage som handlar om att göra tryggare, säkrare byggarbetsplatser som dessutom är trevligare och där våra medarbetare kommer hem hela till sina familjer på kvällarna. Det här behövs för att vi ska motverka den machokultur som finns i byggbranschen. Som gör att vi börjar tänka lite mer på säkerheterna. Vi ska öppna byggarbetsplatserna för alla, av alla dess kön och etnisk tillhörighet, så att alla känner att de är välkomna i byggbranschen. Det vi behöver göra nu är att fler går in på byggkurage.se och ser över det material som finns där, laddar ner det och sätter upp på sina byggarbetsplatser. Så kommer det lösa sig.